Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Jag har sovit med såna här strumpor i håret. Vi ska faktiskt iväg nu tidigt på morgonen. Vi ska till Trelleborg för att vi ska lämna in vår bil på service. Så vi ska vara på verkstaden mellan 9:30 och 10. Jag vet faktiskt inte vart klockan är just nu. För att jag vet inte var jag lagt min mobil. Men jag gissar på att den är typ 7:30. Då kör vi! Tja tja vloggen, Sebbo här. Nu sitter vi i kö, tror jag tyckte det var viktigt att dokumentera. Vi sitter mitt ute i Igelstads. Det har varit någon haveriolycka med någon lastbil. Men det skulle vara här och här är ingen lastbil. Så jag vet fan vad som händer. Ja, hur länge har vi stått i kö? 20 minuter. Ja, och vi har flyttat oss typ 20 meter. Nej, alltså vi har inte ens kommit förbi Landskrona. Nej, jag är glad att jag inte kör här varje dag. Vi är hemma hos mina föräldrar nu. Vi gick hit. Ja. Jag var redo att veva på bilverkstaden. Den som skulle ta vår bil var sjuk. Så hade de typ ingen annan. Och bara, kan du boka om tiden? Nej. Verkligen inte. Men efter många om och men. Så var det någon annan som kunde ta bilen. Och fixa den. Rogge är på väg in. Så vi ska äta frukost tillsammans. Jag vet inte, det här känns lite som en sån här Mission Impossible. Var kan de ha det om de ens har det? Jag är på jakt efter mina skridskor. För jag tänkte att det kommer ju säkert finnas någon sån här, alltså mitt hår är helt förstört för vi gick och det är jättefuktigt. Men jag tänker att det kommer finnas typ så här skridskobana. Så tänkte jag att jag och Sebbe kanske skulle åka skridskor. Jag välter att kolla. Här är jag. Denna gjorde jag. Nej! Hon har tappat sitt ena örhänge. Denna gjorde jag i gymnasiet. När man skulle göra sig själv i lera. Så då gjorde jag denna. Det sjukaste är att jag hade ju den hudfärgen då. Jag är några nyanser bläkare. Jag fick en sån här typ live uppdatering. Det var faktiskt en bra funktion de hade på bilverkstaden. Men att de skickade så här en video där han berättar vad som, ja men typ är, oj, ljusknappen. Ja men där de berättar så här vad som är fel och om de ska åtgärda det. Och det var ju då torkarbladen. Det vet vi om för att det märker vi varenda gång att vi kör att torkarbladen inte riktigt fungerar. Ja, vi behöver bara köpa nya och sätta på själv. Det är inte så jävla svårt. Där är mina skridskor tror jag. Men sen så var det även, där var fullt med typ mus eller råttbajs i motorn. Alltså vet ni vad, jag såg en råtta igår. Vi skulle gå till bilen och köra och handla mat. Så bara det springer en råtta liksom. Typ utanför vår lägenhet. Jag bara, se på råttan, råttan, råttan. Han bara, såg inte den. Ja, så där är nog ganska mycket såna här små djur som springer. Där vi brukar parkera vår bil. Så det är väl så de har kommit in i motorn och bajsat och sådana grejer. Jag ser ett par skridskor där, men det är Rogges skridskor. Nu är jag som Bianca när hon är hemma hos Pernilla och bara, alltså du måste städa och organisera. Det kanske går att hitta något annat kul som man kanske vill ta med sig. Massa bilder på mig när jag var liten. Jag röker en glasspinne. Här är jag
och Sven. Men vi är bara där. Här har vi anledning till varför jag är rädd för hundar. Ludde skrämde ihjäl mig när jag var liten. Jag och Rogge på GKs. Men det var inte det. Jag skulle ha skridskor. Jag ser dem. Här är de. Skridskorna. Vi har fått tillbaka bilen. Så nu så ska vi köra till Helsingborg och så ska vi köra handla. För vi har med oss pant och våra påsar. Vad påsar? Så ska vi in på Ica Maxi. Woop. Hey boy. Na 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 na. Oh boy. Till och med Stockholm. Ica. Och det är bra grejer. Oh, den är bra. Bara, oh, det är bra. E-type är bra grejer. Nej, det är det inte. Jo, det är det. Eurotrans. I got life. Nej, du, ska du köra om Dashan, va? Fan. Det gick inte alls. Han var mycket snabbare. Ja, jag gjorde en Marissa. Always on my mind. Sebbe såg inte staken på taket. Vi kör på två. Ja. Där är det inte något sånt så fin ut. Småsigt. Jag skulle vänta två veckor. Ja, vi skiter där. De var inte fina. Skit i dem. Skit i dem. Vi handlade bara så här jättetunga grejer. Typ. Annars än varför välter du påsen? Vi köpte 5 kilo jasminris, 2 förpackningar med spaghetti och 2 förpackningar med passerade tomater. Den här supergoda veckopastejen. 2 förpackningar med lingongrova. Vi ska frysa in den ena. Vi ska nog frysa in båda för vi har ganska mycket kvar av den ena. Vad är det här? 5 kilo vetemjöl. Socker. 2 kilo. Det var det största de hade. 2 stycken formbar färs. Jag ska frysa in en. Mjölkfritt smör. Sen så har vi en vispgrädde. Yoghurt till Sebbe och flingor till Sebbe. Fan, vi glömde köpa mjölk. Oh. Alltså jag orkar inte. Det är fan alltid någonting vi glömmer. Ägg. Sista påsen. Vi köpte 2 stycken Fun Light. Tyckte det var lika bra så slipper jag handla det på ett tag. Cloudy Apple som jag tycker är jättegod. Sen den här har jag inte. Är jag bubblor i? Det tycker jag inte om. Fuck, jag skulle läsa på den. Eller nej, try me with bubbles. Okej. Okay. Ja. Lemon lime. I kaffe som alltid. Min i kaffe är slut. Så jag kunde inte dricka kaffe idag. Och heller inte igår. Nu är livet räddat. Jag hade bara så här pytte lite kvar. Så det räckte inte till
en kopp kaffe. Och sen så köpte vi 2 stycken e-mat. Det var allt för vår veckohandling. Jag bakade kanelbullar här igår. Så här är lite stökigt. Alltså, jag blev galen. Jag har precis stoppat in ett nytt batteri i min kamera. Som jag har laddat. Och direkt blinkade inget batteri. Så det har väl gått sönder nu. Jag orkar inte. Alltså hela den här dagen har varit kaos. Jag alltså har varit så här nära på typ slå ner någon. Först när vi skulle köra så hamnade vi ju mitt i någon olycka. Så det tog ju lång tid att köra. Och sen när vi väl kommer fram till verkstaden liksom. Så asdålig kundservice. Ingen kundservice. Vi bara kom in där och vi visste liksom inte. Det var ju liksom inga skyltar om att här ska ni gå och bla bla bla. Gick in där, det var typ 10 personer. Ingen reagerade på att vi stod där och inte visste vad vi skulle göra. Och så hade de typ ett morgonmöte mitt i allting. Jag vet inte, man kanske prioriterar kunder innan. Sen så fick jag liksom så här gå fram till någon random gubbe och bara hej, jag ska lämna in min bil. Hur gör jag? Och han skulle få tag i någon. Så skulle få tag i någon annan. Helt plötsligt kom det någon och han bara ja. Han som ska serva vår bil är sjuk och vi har jättemycket att göra och det är nog ingen som kommer hinna ta den. Är det okej om ni bokar om tiden? Jag bara, nej det är det verkligen inte. Jag har kört från Helsingborg. Man blir så jävla irriterad för liksom, ja visst folk kan bli sjuka. Men då får man ju ringa på morgonen. De kunde ringt vid 7 när de började och sagt att vi har många som är sjuka för det var mer än han som var sjuk. Så vi har svårt att få in din service idag, kan vi ta en annan tid? Då hade det liksom inte varit någon fara, då hade jag helt klart sagt ja och bokat en annan tid. Men när jag liksom har suttit, jag har gått ut, satt med bilen, kört i typ 2 timmar för att komma till verkstaden och de bara, kan vi boka en ny tid? Nej, det kan vi inte. Men som tur var så var det någon snubbe som kunde ta bilarna då och han blev faktiskt klar ganska snabbt. Jag tror han blir färdig innan 1. Så vi kommer ju ändå därifrån ganska snabbt. Så det var ju jätteskönt. Skönt att det löste det här. Men liksom man blev bara så irriterad. När de liksom inte kan ha någon framförhållning. Men det är liksom så här en arbetsplats med bara män. Det är liksom ingen som fattar att man typ ska göra någonting. På vägen hem var det något vägarbete. Så då var det också jättemycket köer. Standard. Jag är bara så himla glad att jag inte pendlar mellan Helsingborg och Malmö varje dag liksom. Nu tog batteriet slut också. Det är så jobbigt för att det är inte så lång batteritid på batterierna. Så jag har ju 2 så jag måste skifta mellan dem annars. Och det tar lång tid för dem att laddas upp. Och då blir det liksom så här typ 2 timmar som jag inte kan filma någonting. Men det jag skulle säga var att vi var jättekissiga när vi var på ICA Maxi. Så vi båda 2 höll på att kissa på oss i affären. Så nu när vi kom hem. Vi typ sprang upp med alla grejer, bara slängde det i hallen, bara sprang till varsin toalett. Tur att vi har 2 toaletter i sånt läge. Nej men jag vet inte hur jag ska göra med min kamera för att om jag måste köpa nytt batteri, alltså jag vet inte, det känns inte så kul att köpa nya grejer till den här kameran som typ håller på att dö. Så då vet jag inte, ska jag köpa en ny kamera? Jag vet inte, jag och Sebbe ska kolla på det. Men i så fall får jag köpa en ny kamera. En sån som jag redan har som är sönder. Och sälja till sönder den. För jag vet att den är bra liksom. Jag tänkte att vi skulle fylla på mina såna här burkar i köket med riset och det jag har köpt. Men jag måste tyvärr lägga er på laddning först. Så det får vänta lite. Nu har jag suttit och kollat på lite kameror och sånt här. Den kamera som jag har, som den som är sönder. Canon G7X 2 typ. Den säljs inte mer. Utan den versionen som säljs nu är typ lite uppdaterad. Och den här skärmen som man kan vrida upp på den andra. Den vrider man ner på den som är nu. Och det vill jag absolut inte ha. För då kan jag till exempel inte sätta kameran så här. För att då är ju den här flipscreenen under kameran. Och då går det inte att sätta den någonstans. Jag vill gärna kunna se skärmen. För annars vet jag ju liksom inte om jag är i fokus eller vad det nu skulle vara. Den kameran vill jag absolut inte köpa. För att det är helt värdelös. Jag kommer typ inte kunna använda den. Men sen så är det en Canon PowerShot G7X 3. Som är lite dyrare. Men
den har ju liksom flip-screenen uppåt. Och sen så ska den vara lite bättre ljudkvalitet. Det är lättare att få en lite blurrad bakgrund och sånt med den också. Så jag tror att det blir den kameran som jag får köpa. Den finns liksom inte i någon fysisk butik. Eller jo, den fanns på Elgiganten, men den kostar 2000 mer där än vad den kostade på en annan hemsida. Så det ger jag inte. Alltså jag har ju vetat nu ett litet tag att jag kommer nog troligen få köpa en ny kamera snart, eftersom den här kameran håller på och är väldigt konstig. Så jag har ju vetat om det. Det är bara tråkigt att det händer precis nu. Denna är det. Jag har kollat på lite recensioner och sånt på YouTube. Det brukar jag alltid göra. Och så här folk som använder dem för att se hur bildkvaliteten är. Jag vet ju vad jag vill ha och vad jag tycker ser bra ut. Och det enda folk klagade på var typ att autofokuset var dåligt. Men det är det på den här kameran också. Den är inte så dålig på att hitta ansikten. Men den är väldigt dålig på att typ så här, alltså fokusera om jag typ håller fram någonting. Det tar jättelång tid innan den bara, alltså innan den hittar vad den ska fokusera på. Så det är liksom van vid redan, så det bryr jag inte mig så jättemycket om. Sen är det mycket mindre, så det är lättare att ta med den, så det är lättare att vlogga. Alltså jag har ju tittat på den här kameran ganska länge. För att jag tycker att den jag har nu är lite klumpig, den är svår att ta med sig. För att det är ju mer en systemkamera än en kompakt kamera liksom. Och mitt objektiv är typ så här stort. Jag kollade lite på en annan kamera också. Inte en GoPro, utan sån här, vad heter de? DJ Osmo någonting. Jag har en sån Osmo Pocket innan. Men jag tycker att kvaliteten är så dålig. Alltså det ser dåligt ut. Samma sak med GoPro. Så jag tycker att kvaliteten är jättedålig. Man ser liksom att det är filmat med en actionkamera. Jag önskar att jag hade kunnat köpa en sån, för att de är ju så små och jätteenkla att ta med. Men alltså kvaliteten är så dålig på dem. Och jag tycker om att det är vidvinkel. Men, och det skulle jag vilja ha. Men alltså kvaliteten är så dålig, jag klarar inte av det. Alltså jag kan typ inte kolla på folks vloggar som använder sådana kameror, för att jag stör mig så himla mycket bara kvaliteten är dålig. Nu ska jag fylla upp mina burkar med vetemjölet, strösockret, riset, pastan. Det blir ju ganska mycket vetemjöl kvar, men jag ska baka en massa nu inför jul och sånt. Mycket typ lussekatter och sånt här som man behöver mycket vetemjöl i. Så den här ska jag bara vika ihop och så sätter jag in den i skafferiet också. Men det är ju så, när man bakar så mycket bullar och sånt här så går det ju åt väldigt mycket vetemjöl. Så typ en hel sån burk som jag har vetemjölet i, det kommer ta slut jättesnabbt. Så då kan jag bara fylla på. Jag tycker ju om att köpa så här jättebig pack av saker, för att det är ju mycket billigare. Som jag sa innan, jag bakade kanelbullar igår. De ser lite så torra ut, för vi hade inget ägg, så jag fick pensla dem med mjölk. Men de blir goda. Och istället för två matskedar kanel så använder jag en matsked kanel och en matsked pepparkakskrydda. Så de smakar lite så här juligt. Jag ska ta och laga middag nu. Vi ska ha spaghetti med köttfärssås. Eller vegosås blir det ju. Jag har visat hur jag gör spaghetti och köttfärssås typ 1000 gånger på min kanal. Så ni får inte se det idag. För att det börjar bli lite tjatigt. Alltså jag har typ fått mat runt munnen. Det blir väldigt många matlådor, så det är skitbra. Så har vi middag till typ hela veckan. Hjälp mig! Så man sköter nu. Men Sebbe, du kan ju inte hålla fast dig nu. Hon blir jätteliten. Fattar du det? Du är lite kuk. Du slår inte på det. Jag slår på dig. Ja.
Nej. Oj, rakt ner på armen. Vad busig du är, Emma. Ja. Vänta. Oj, men du kan ju inte hoppa på sig, man. Nej, vad gör du? Aj, oj. Slåss du? Men Emma, det är jättesvårt att kamma dig om du slåss med kammen. Du. Hallå. Sluta. Nej, men vad du är. Nej, hon tog kammen. Hon tog kammen. Ge tillbaka din. Loss. Loss. Godis till mina. Kom här, godis. Varsågod, Emma. Nej, Siri. Siri. Perry Perry, är det PDP? Ja, det är det nu. Alltså förlåt att det är så mörkt, men det är jättemörkt. Jag bara reste mig upp från sängen och så tror jag upp gardinen liksom i sovrummet. Och det bara liksom är grått. Och man känner ingen livsglädje. Alltså som ni kan se på mig så är jag extremt trött. Alltså så jag bara snackat så himla mycket natt så jag har typ inte sovit någonting. Men jag brukar ju i alla fall typ såhär slå till honom och bara byta sida typ. Men jag har inte velat göra det i natt. Utan jag ska på en arbetsintervju. Alltså då vill jag inte förstöra sömnen. Men då blir det jag som inte sover. Åh, nej, alltså, jag vill inte ens titta ut. Jag blir ledsen. Tänk på sol. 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 Alltså jag ska visa er. Tänk godaste frukosten. Det här har jag ätit i flera dagar nu. Alltså det är så gott jag. Jag kommer nog aldrig äta någonting annat. Här har ni det. Det ska vara lingongrova. Sen så ska det vara den här. Vegetariska pastejen. Alltså den är så god. Och så då smör. Och sen sån här smör och skorka. Vi köpte den här Big Bauta gurkbåken när vi var på Hemköp. Bar hem. Typ 2 kilo gurka. Jag satte mig här i kontor med frukosten. Ibland gör jag det. Så sitter jag typ och ibland gör lite jobb. Ibland kollar på YouTube. Lite sånt. Åh, det är så mörkt i vardagsrummet att vi inte sitter där. Jag var i kontakt med min vårdcentral förra veckan. För de har skickat en remiss och så försökte jag komma i kontakt med dem. De har skickat remissen till. Men det var ingen som svarade. Jag lämnade meddelande men de har inte kontaktat mig. Och nu så skrev de från vårdcentralen. Har du hört någonting? Ja. Har du kontaktat dem? Och jag bara, ja, försökte. Men jag ska ju ringa dit idag också. Jag hann inte igår eftersom vi var iväg och sånt. Alltså jag hatar såna här saker för alltså det går ju inte att ringa till någon för det är aldrig någon som har några telefontider. Det går liksom aldrig att få tag i människor. Först fick jag ju så här, jag fick en remiss hemskickad och så skulle jag själv så här hitta en psykolog eller någonting som jag tyckte kändes bra och skulle då kontakta dem och skicka remissen till. Och det tyckte jag ju var jättesvårt för att allas hemsidor, alltså det ser ut som någonting en 10-åring har gjort 2006. Och jag vet inte, jag får inte ett seriöst intryck av någon som inte kan ha en fungerande och alltså typ fin hemsida. Nu har jag ju fått en remiss till en klinik för att jag sa ju det till min läkare att jag kan inte hitta någonting, alltså ingenting ser seriöst ut. Nu vill jag ju inte så här outa den här kliniken, men alltså deras hemsida ser ju förjävlig ut. Alltså om ni kollar här. Hade ni bara
Jo, men den här vill jag. Det här känns... Det här känns... seriöst och bra. Det här vill jag välja. Alltså, nej. Det gör det inte. Jag sa ju innan att Sebbe skulle på arbetsintervju idag. Så jag följde med. Inte på intervjun, men jag sitter i bilen och väntar. Vi ska ändå till Väla sen. Så tänkte vi egentligen att Sebbe skulle köra hem om och hämta mig. Och så skulle vi köra dit där. Men jag bara, så jag har ändå inget bättre för mig. Så jag kan lika bra följa med hit. Vänta i bilen. Och så kan vi köra till Väla direkt efteråt. Sebbe ska köpa min julklapp. Och sen så ska jag köpa en sak på normal om de har det. Om jag kan hitta det. Det är inte säkert att det finns. Och vi skulle behöva köpa ett nytt shampoo. Och sen så behöver jag även ringa till den här mottagningen. Om jag nu hinner göra det innan. Men jag har satt ett alarm på mobilen 12:00. Att jag ska ringa. Så att jag inte glömmer bort det. Alltså jag håller på att frysa ihjäl. Jag har tagit min lilla halsduk. Använder den som en filt. Jag vill inte starta bilen och sätta igång värmen. Jag är rädd att jag typ ska ta slut på batteriet. Alltså Sebbes intervju har tagit aslänge. Det har typ gått mer än en timme. Alltså när jag är på arbetsintervjuer så är det bara. Kan du köra en truck? Ja. Okej, när kan du börja? 35 minuter. Alltså mitt hår. Det är typ, alltså det är så fuktigt ute. Det är till och med fuktigt i bilen. Så att det bara, alltså det frissar upp sig så himla mycket. Jag fick ett sånt här riktigt ryck igår. Och bara, alltså jag måste göra någonting med mitt hår. Jag måste färga det eller någonting. Alltså jag får sånt hela tiden. Men jag har inte gjort det än, men alltså, åh, jag kommer behöva göra det snart, för alltså, det gör ont i hela kroppen typ. Jag bara måste, alltså jag måste bara göra något, jag måste ha en förändring. Det är inte lönt att spela in något meddelande, för det har jag ju redan gjort, men det var ingen som ringde upp mig. Jag får vänta en stund till så får jag prova ringa igen. Vi har köpt lite Subway. Jag tror en sån här vegetarisk teriyaki. Vi är på jakt efter mudda. Kolla. Ja. Ja. En sån där önskar jag mig i julklapp. Mm. Av Sebastian. Grå. Ja, det finns på grå. Ja, kolla. Den är jättesöt. Jag kunde tyvärr inte hitta den här grejen jag var ute efter på normal. Men jag köpte shampoo i alla fall. Samma shampoo som vi har sedan innan. Där är typ bara en användning kvar. Så vi behövde fylla på. Sen så fick jag även det nummer till att försöka ringa. Då ringde upp mig. Så fick jag veta att det var minst 2 månaders väntetid. Jag kom på det att jag hade en rolig sak att berätta. Som jag inte har berättat för er än. Men i december så kommer jag göra en julkalender. Så jag kommer lägga upp en video varje dag. 6:00 på kvällen. Så ni kommer ha någonting att se på varenda dag. Från den 1 december till den 31 december. Så jag hoppas att ni ser fram emot det. Och kommer tycka om min lilla julkalender. Jag har tagit av mitt smink, tagit på mig myskläderna, alltså jag fryser så mycket. Typ det enda stället som det så här går att få upp lite värme på är i sängen. Alltså jag gjorde en sån pinsam sak.
alltså jag höll ju på att ringa den här mottagningen. Och då antar jag att det senaste samtalet som man ringer hamnar längst upp i den här listan på telefonen. Nej, det gjorde det inte. Så jag ringde ett nummer och så var det någon som presenterade sig och liksom han som presenterade sig pratade så jävligt otydligt så jag hörde inte vad han sa. Så jag antog att jag hade kommit rätt liksom. Så jag bara, ja hej, mitt namn är Tova. Min vårdcentral har skickat en remiss till er. Vet ni vem jag har råkat ringa? Jag råkade ringa han killen som servade vår bil igår. Jag är jättetrött och jag är på dåligt humör. Och jag mår bajs. Hej, det är jag. Boom, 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 boom. I want you in my room. Spend the night together. Boom, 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 boom. I want a double boom. Är jobbig, säger man. Är jobbig. Kolla vem som har kommit. Alltså jag fattar inte, varför har de typ sådana här bilder i mäteboken? Alltså man blir helt distraherad. Då tänker man bara, åh, där hade jag velat vara och bada istället för att räkna matte. Hur ska jag klara det där? Alltså har jag bara fått halva boken eller? Jag har ju bara 2 kapitel, eller? Nej, här var 3. Geometri. Är det bara 3 kapitel? Jaja. Jag ska faktiskt ta och bädda av sängen för att jag vill slänga in lakanen och sånt i tvättmaskinen. Få det tvättat så att vi kan hinna sätta på samma sängkläder. Håll oss igen, vänta. Ja. Det är väl aldrig då. Okej. Okay. Men det här blev plus. Ja, för att det är 2 negativa. Minus 25 plus. Precis. 50. Precis. Ja, det fattar jag. Ja, precis. Det är det nu. Ja, det är där. Ja. Ja, men där. Men det har du räknat rätt. Det gjorde, men jag kommer inte ihåg vad jag gjorde. Jag gjorde 16 minus 9. Antar jag. Ja. Varför gjorde du det? För att plustecken blir ett negativt tecken i och med att det är negativt. Ja, men jag vet inte hur jag ska skriva det. Nej, men... För jag skrev det ju så här sen, men det är så här helt konstigt att jag fattar inte ens det själv. Men då hade jag egentligen kunnat skriva minus 2 plus 5, eller? Ja. Ja, och det blir 3. Exakt samma sak. Bra. Jättebra att jag gjorde så. Jag gjorde den då. Ja, vilken var vi gjorde? Ja, men det var där då så var det så här. Det är konstigt för att... För att man tänker att det borde vara det, för det är 2 negativa. Men det är ju inte ett negativt 4, utan det är ju minus 4 på minus 2. Så det är ju bara ett negativt tal. Ja, det är sant. Ja, okay. Det är så nu, man måste tänka. Nu fattar jag när du sa det så. Ja. Nu ska jag faktiskt ta och göra linskrita. Och jag har gjort det några gånger nu för att försöka göra om receptet. För jag har utgått från ett recept på ICA. Så att det kan bli så gott som möjligt. Börja med att koka riset. Så till själva linsgrytan så behöver vi hacka upp lök och vitlök. Och idag så använder jag 4 gullökar och 5 stora bitar vitlök. Vi var jättedumma och satte in kastrullen i diskmaskinen. Så jag får göra det på stekpannan istället. Så här häller vi i ganska mycket smör. Så häller vi i all lök. Löken ska stekas tillsammans med tomatpuré och sambal oleik.
Nu ska vi hälla på vatten på det här. Jag slänger i 2 grönsaksbuljonger. Nu häller jag i de röda linserna. Lite mer vatten. Det är ganska viktigt nu när linserna håller på att koka att man typ hela tiden drar runt. För att särskilt när man gör det i kastrull så är det väldigt lätt att de bränner vid i botten. Och linserna när de kokar, de blir ju mjuka. Men sen så typ de expanderar lite och det blir mer typ krämigt. Så om man känner att det typ börjar bli lite för krämigt så kan man hälla i lite mer vatten under tiden. Men inte allt för mycket för att vi ska faktiskt ha i matlagningsgrädde i det här också. Och man vill ju inte att det ska bli allt för rinnigt. Så var lite försiktig med vattnet. Nu har det fått puttra här en stund så nu ska jag hälla på grädden. Och så har vi kokosmjölken. Den ska också i. Nu ska vi smaksätta lite med soja. Jag kommer ha i lite röd curry. Och jag kommer även ha i vanlig curry. Sen har jag även i lite paprika. Lite malen ingefära. Jag är ganska försiktig med den här för det kan ta över ganska mycket. Det här får puttra lite tills linserna har blivit mjuka. Och de sista minuterna så tillsätter jag körsbärstomater. Och jag använder såna här som är i en förpackning. Här har vi den. Linsgrytan. Jättegott och jättemäktigt och mättande. Ah, that's horrifying. I love him so much. Nu har jag gjort typ hela första delen i första kapitlet. Så jag har nog gråtit typ så 5 år. Hej. Hej, hello. Hello. Bästa vän. Det är okej att man blir. Matte är jättefrustrerande. Jag vet inte, när du är färdig sen så kan vi riva sönder den eller bränna ut den eller vad fan det vill. Mm. Ja. Det kommer gå bra. Men det kommer ta jättelång tid. Det är jättemycket. Jag hatar saker som tar lång tid. Ja, jag vet. Därför matte är sämst. Ja, jag ska bara plocka undan här med matlådorna och sånt. Alltså idag är det typ om möjligt ännu mörkare och gråare ute än vad det var igår. Alltså det har inte ens blivit ljus idag. Utan det har bara varit liksom mörkt hela dagen. Jag ska faktiskt fylla i min, eller inte fylla i. Jag ska fixa med min bullet journal. Det är ju alldeles strax december. Jag har ritat lite hur jag tänker att jag vill att det ska se ut. Sen så har jag mina trackers här. Så jag ska bara fylla i detta. Så att jag har det klart. Så jag kan börja använda det sen. Jag är lite kluven på. Den här månaden har jag ju haft måltids trackers. Och alltså. Vad har jag? 2 dagar. Som jag faktiskt har ätit alla måltider jag ska. Annars så går det inte så bra för mig med det här. Och då känns det lite så här. Alltså är lönt att tracka det. Alltså jag kommer ändå inte klara av att göra det. Men mina trackers, jag vill ändå känna att det typ så här är lite motiverande att ha dem. Men när jag bara ser att jag typ så här varje dag inte klarar av det. Så blir det ganska. Det får en motsatt effekt. Så det kanske inte är så bra att ha med det liksom.
Torktumlaren är klar så jag ska ta på de rena sängkläderna igen. Jag vill göra om i sovrummet nu. Alltså jag är, alltså det är så här kliar hela min kropp. Jag vill bara göra någonting. Men jag ska vänta. Jag ska göra det i januari har jag tänkt. Och sen så vill jag göra om i hallen lite. För jag blir inte så nöjd med det jag gjorde. Jag skulle vilja ändra lite i alla fall. Jag har typ redan tröttnat på färgen. Men ja, jag skulle vilja göra om lite med tavlorna, göra det lite annorlunda, lite sånt här, såna små grejer. Jag har ändrat min rutin lite med hur jag gör när jag tvättar håret. Det är mest mess som mig. När jag har ändrat min rutin lite, hur jag gör med håret och så när jag tvättar det. Det här funkar lite bättre. Det tar inte lika lång tid för mig att tvätta håret och sånt här. Så jag tycker det här funkar lite bättre. Ni ska få en video i december. Där vi som en hårvårdsrutin. Jag vill klippa mitt hår. Det ser så slitet ut i topparna. Jag skulle vilja klippa mig men sen samtidigt så vill jag ha långt hår. Så jag vill inte klippa det. Jag ska lägga i Olaplexen i mitt hår. Under tiden tänkte jag att jag skulle svara på en dagens fråga. Ungefär hur mycket lägger du och Sebbe på mat varje månad? Gillar du verkligen när du pratade ekonomi så berätta gärna lite hur ni lägger upp era matbudget. Och kanske lite tips på hur man kan få ner matkostnaderna varje månad. Vi har ju en budget på 2000 kronor. Jag brukar göra så att jag har 1000 kronor på mitt matkonto. Och så varje gång vi handlar så för jag antingen över summan vi har handlat för på mitt konto om det är jag som har betalt. Eller så swishar jag Sebo. Då får jag över den summan jag swishar honom för. Från det här matkontot då. Så då kan man ju hela tiden. Då kan man ju säga att om kanske halva månaden har gått och oj vi har bara 100 kronor kvar. Ja, det kanske inte är så jävla bra. Då har man kanske lagt lite mycket pengar på mat. 2000 kronor för två personer är liksom. Alltså då får man ändå bra mat och mycket mat. Jag gör ju mycket storkok och gör matlådor. Det håller ju verkligen nere priserna. För om man liksom ska ha en ny maträtt varje dag. Så blir det ju en mycket dyrare veckokostnad. Som när vi veckohandlar så handlar vi ju till då frukost till hela veckan. En lunch för hela veckan. Och sen då en middag för hela veckan. Ibland blir det ju så att det kanske blir två olika sorters middagar. För ibland är det lite så tråkigt att äta samma saker 7 dagar i sträck. Eller om man kanske så här har lite över från förra veckan som passar ihop med något annat. Så kan man göra kanske 4 rätter av det. Eller 4 portioner av det. Sen då göra andra maträtter från de andra portionerna liksom. När vi handlar, jag tar alltid det billigaste. Alltså är vi på Ica så handlar jag alltid Ica Basic. Jag försöker alltid handla i storpack. Sådana saker som jag vet att det här kommer vi använda mycket. Som mjöl, socker, potatis, lök. Ja men sådana här saker som jag vet att det här kommer vi använda mycket av. Vi använder det här ofta. Vi kommer att ta slut på det. Det är jävligt onödigt att köpa stor pack av någonting som man vet att men det här kommer jag inte hinna äta upp innan det har gått ut. Ja alltså vi äter ju inte särskilt mycket hämtmat och sånt här. Det blir någon gång ibland eller om vi är iväg och vi liksom är hungriga och måste köpa någonting att äta. Men annars äter vi ju typ alla våra måltider hemma. Och vi lagar liksom mat från grunden. Det är väl typ det. Och sen så typ, om man vill hålla nere matkostnaderna, försöka prioritera om. Alltså vi köper inte så här jättefancy mat som vi kanske gjorde innan. Typ vi har inte ost till saker kanske. Ost är dyrt. Vi köper mycket typ ris, potatis, pasta, sånt är jättebilligt. Och sen typ
Linn skryter till, alltså det är så billigt. Vi köper ju typ aldrig något kött och sånt här. Och kött är dyrt. Jag blir typ chockad varenda gång vi typ ska bjuda på mat eller något sånt här. Och vi ska köpa kött. Alltså hur dyrt det är. Jag tycker det är billigare att köpa vego i alla fall. Folk gillar att argumentera om att det är billigare att äta kött. Men alltså, ja jo, om man kanske köper typ så här Ica Basic från okänt land, det kanske är människokött. Så visst, det kanske är billigt, men det kanske man heller inte vill trycka i sig. Och ja, försöka handla typ efter säsong och sånt här. Som nu så är det ju har det ju varit billigt med typ kol och sånt här, för att det är kolsäsong. Vi handlar ju jättemycket på Lidl. Alltså Lidl är ju den billigaste mataffären, och deras varor håller hög kvalitet. Det blir ju jättemycket billigare också om man månadshandlar. Men jag tycker, alltså det blir för jobbigt. Och jag tycker det är så jobbigt att handla så mycket på en gång. Och det är så mycket man ska tänka på. Så vi kör ju på veckohandling istället. Och då kan vi gå och handla också. Slipper vi ta bilen och sånt. Det funkar inte riktigt när man månadshandlar. Men när man månadshandlar kan man ju verkligen få ner kostnaderna. Sen så har vi ju också börjat äta mer typ färska grönsaker och frukt och sånt här. Och då funkar det inte riktigt heller om månadshandla på samma sätt. Men ja, det är det vi gör. Vi går väldigt, väldigt, väldigt sällan över 2000 kronor. Det är inte ofta. Vi har inte gjort det på flera månader nu. Och oftast ligger vi till och med under det. Som sagt, vi köper ändå mat som jag tycker liksom, alltså att vi unnar oss med maten. Och som sagt, vi dricker mycket läsk och sånt här. Och det är inräknat i det priset. Det är väl typ mina tips. Jag vet inte riktigt om det var tips eller inte. Men det är så vi gör i alla fall. Och vi går sällan över 2000 kronor. Det är inte ofta vi gör det. Vet ni vad jag ska ta och göra? Jag ska faktiskt ta och baka. Så jag tänker att jag ska baka banankaka. Jag hittade det här receptet på Arla. Hur kan det ta 60 plus minuter? Ska de vara inne? Åha! Det ska gräddas i 55-60 minuter. Satan vad lång tid. Vad är det här? Omtagning 3500. Jag har filmat när jag har tagit ut kakan, visat där kakan. Så jag har filmat när jag skulle visa kakan igen. Men min kamera, den fungerar inte som den ska. Nu ska jag visa er igen. Sluta Sebastian. Det luktar gott. Ja, kolla så fin den blev. Den blev faktiskt jättefin. Mm, luktar fantastisk. Den är så här. Åh. Juicy. Åh, den är riktigt nice. Nej. Skål. Mm, helt okej. Bananskaka. Bullarna var godare. Nej, det var de inte. Bullarna var godare. Nej. Jag tänker att jag ska säga hej då till er nu. Jag hoppas ni tyckte om vloggen. Glöm inte bort att kolla in min julkalender. Första videon kommer ju den 1 december. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video. Hej då.